Välkommen till Manges vlogg. Hej! Det var länge sedan. Senaste dagarna har jag varit lite nojig. Jag har haft en knull. Så den var inte på den sidan. Jag har haft den bak i nacken ungefär. Och nu har de väl börjat tagit upp så här. Vi bor ju på gruppstad. Vi har sköterska där, eller vad det heter. De kollade upp den för länge sedan, för ett år sedan. Och de sa väl inte så mycket. De bara petade på den typ 10 sekunder eller något. Sa inte så mycket. Den där sa de inte hört någonting. Och då var det... Det var inte original sjuksköterskan, utan det var någon annan som var... Ja, jag vet inte om det var någon helg eller något sånt där. Så... Farsan trodde jag att det var en fett knöl. Men jag var nojig, så frågade sköterskan liksom, vad fan kan det här vara? Jag sa, ja, knöl. Man är lite till åldern också, eller åren, vad det heter. Tycker jag i alla fall. 38, fan gammal gubbe. Nojig. Så tog de upp det där häromdagen, att de hade inte avslutat det där eller något. Så då började jag fortsätta tänka på den där, för jag har inte brytt mig så mycket om den. Än har varit så där, inte blivit några ändringar eller någonting. Och så han kände lite på den och sa bara, ja, men det ska en läkare få kolla på det där liksom. Eller så här, ja, sköterska eller något sånt där nere på hälsocentralen eller vad fan heter det. Ja, jag bara babblar på. Shit alltså. Så jag var ner dit då på förmiddagen. Oj, skitnojig. Då fick man ju puls liksom, när man skulle gå in där. Bara helvete. Jävlar. Ja. Man hade behövt någonting i kroppen, då känner man. Slappna av lite. Hon kommer in där och... Nej, men det var en fett knöl. Så det var bara... Just när saker händer så blir man... Jag är ju sjuk i stället och bara helvete. Så jag nojar ju fullständigt. Alltså, det... Ja. Det var skönt. Och så kom det... De skulle fastställa... Så det var två stycken som kom in och skulle kolla det där. För då släppte den första och sa liksom att ja, men det är nog en fästknöl, men låter en till kolla på det liksom. Så jag är jämt skämtsam. Eller så här, jag kommer på saker hela tiden. Då kom det in en utländsk man med så här mustasch, så här. Man får vibe så här, ah fan, skön snubbe liksom. Så han bara, ta på den. Det är fet knöl. Det är fet knöl. Jag bara kollar på den. Jag ska kalla den för feta ost. han bara garva så här. Ja, bästa feta osten. Kalla den för feta ost. Bästa märket. Nej, men jag blir sådär, alltså jag är skämtsam och jag vet inte var allting kommer ifrån och säger liksom. Så det, ja, jag är sådär. Kanske inte när jag är hemma med frugan, för då är jag så jävla trött. Nu ligger jag nästan och sover bara. Men jag ska kolla upp det också, varför jag är så himla trött hela tiden. För jag har konstant trötthet. Sover nästan hela tiden. Skitjobbigt. Så man har ingen ork till massa saker. Så det... Ja, så är det. Vad fan har hänt mer sen jag hörde om sist och var full? Aj då.
Så kan det hända att man slår på kameran då också. Men ja, jag gillar ju Rasken som sagt. Riktigt skön snubbe. Följer, jäklar vad hette han då? Kim Lindberg? Nej. Jo, jag tror det. Det är någon snubbe uppifrån Umeå, tror jag. Ja, en riktigt skön lirare, det är jag. Så, gillar att kolla på sånt där. Allt möjligt. Så håller jag på och letar. Det finns många, många YouTube-kanaler. Där det finns gamla 90-talsprogram. Allt ifrån, vad ska man säga, barnprogram till serier. Allting sånt där, vet du. Fan, det är så jävla kul. Grätta ner sig i sånt där. Filmer och... Eller såna, vad heter det? Röda sagoband när man var liten som man hade en bok till. Det finns en massa sånt också man kan lyssna på. Så hittar man så här, åh, det här lyssnade jag på när jag var liten. Det är så här Tintin-ljud, kassettband och grejer. Man blir så jävla insnöad, så det är så jävla kul. Ska vi säga mer då? Fan vad jag babblar, som vanligt alltså. Men trycker jag på knappen då kommer det babbel. Då babblas det. Enda som är trist med tröttheten är att jag tappar så jävla mycket grejer. Motivationen till att måla, ut och knäppa kort och grejer så här. Så min motion är ju fucking kass. Men ja, jag vill farsan ska skaffa gymkort. I närheten förhoppningsvis. Så det börjar där. Jag vet, fuck. Man bättre att köra promenader och grejer. Men jag vet inte. Jag inbillar mig själv att det är lättare på gym. Gå på gåband och... Det första är att jag vill tänka på motionen när jag går på gym. Sen får jag ta tag i det andra senare liksom. Konditionen ska upp. Gåband eller vad fan heter det? Sådana här... Ja, jag glömmer bort. Som man typ åker skidor på. Fan, glöm bort det där, vet du. Ja. Men... Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Hösten här i alla fall. Så vi får väl se hur fan det blir med snön, vet du. Klimatet. Kommer det snö så får man ju hoppas att den är fast och fin så att det inte är bara lövslask och fan sånt där, vet du. Det är det. Eftersom det är så jävla varmt hela tiden liksom att det hinner ju typ aldrig bli riktigt kallt så det blir ju... man får se. Och som har idéer på vad jag ska snacka om. För jag är så jävla dålig på att uppdatera. Men... Ska försöka att bli bättre. Succé liksom. Hej Gizmo. Gizmo. Här. Mina följare vill motcha på dig. Tjena. Hej. Tjena grabben. Ja, tjena. De vill motcha på dig. De säger hej Gizmo. Ja, de säger hej Gizmo. Jag är trött som pappan. Jag ska ut och gå snart lite. Jag är så jävla kräsen när jag går ut och tar en cigg när jag är ute och går. Ut och går som att kunna röka lite. Shit, det är inte bra. Jag avslutar här i alla fall. Ingen fara, det är bara lite rökhosta.
Ni får det fint. Ha det så jävla gött så länge, så ses vi. Tjoflöjt. Ha det bra allihopa.